Den senaste Nicolas Cage-filmen jag såg var Color Out of Space. Och den var en besvikelse och jag tappar lite förtroende för Nick Cage här. Har han spårat helt, tänkte jag. Det var ett tag sedan man såg en riktigt bra Nick Cage-film. Pig är skriven och regisserad av Michael Sarnowski och i rollerna ser vi Nicolas Cage och Alex Wolff. Rob lever ensam i skogen och överlever på att sälja det som hans älskade tryffelsvin bökar fram. Men en dag blir hon grisnappad och Rob är beredd att göra allt för att få henne tillbaka. Pig är inte en uppföljning på Babe, den modiga lilla grisen, utan det är en film med Nicolas Cage i huvudrollen. När man växte upp på 90-talet och såg vissa filmer som Face Off, Con Air, The Rock, Gone in 60 Seconds till och med. Alltså jag gillade ju de här filmerna rätt mycket. Jag tror min favorit var The Rock. Jag skulle nog säga Face Off. Sen finns det ju förstås Leaving Las Vegas. Ja. Antagligen hans bästa roll. Ja, han vann ju en Oscar för den och det är väl värt det. Han tävlade mot Anthony Hopkins bland annat den gången och ja, jag tyckte han gjorde jävligt bra ifrån sig. Men på senare år så har ju Nicolas Cage, han har blivit lite av så här, löjeväckande. Folk gör ju liksom lite narr av honom och det finns memes på nätet där han gör väldigt konstiga roller. Han ses kanske lite som en så här crazy old man nu lite grann. Vilket gör att han passar väldigt bra i rollen som Rob här. För han är verkligen en crazy old man ute i skogen. Han överlever på att sälja sina tryfflar som hans älskade gris bökar fram om dagarna till en ung up-and-coming restaurangsnubbe som spelas av Alex Wolff som vi såg senast i Old. Och så en dag händer det otänkbara. Hans älskade lilla gris blir kidnappad och i och med att han verkligen har avskärmat sig från resten av världen så blir det ju en utmaning för honom att ge sig ut och hitta hans gris. Rob tar ju hjälp av sin restaurangpolare Amir och de får likt ett tryffelsvin upp ett spår som leder dem till att Robs förflutna sakta börjar nystas upp. För som vanligt när det gäller enstörningar ute i skogen så har ju de ett förflutet som man inte vet om. Och jag tyckte det var väldigt intressant att följa det förflutna som han hade och att hur det nystades fram. Det har ju släppts väldigt många Nicolas Cage-filmer på sistone som har fått väldigt lågt betyg, nästan alla av dem. Den här stack ut. Jag har varit intresserad. Jag trodde jag skulle gå in och se en Taken, fast i det här fallet så skulle det vara en gris istället för en dotter. Och jag tänkte exakt samma sak, vilket gjorde att jag typ var lite anti. Jag bara, varför ska de göra det här igen? Mm. Det görs ju så många sådana här filmer. Åh, vi har ju pratat om det i all oändlighet. Mm. Men man såg kommentarer. Nicolas Cage gör sin bästa roll på länge och bla bla bla. Så att jag blev ju nyfiken. Mm. Jag kan säga så här, jag blev inte besviken. Jag blev positivt överraskad här. Och jag blev sjukt positivt överraskad. Det här filmen var jättebra. Ja. Alltså den tog vändningar som jag inte alls hade förväntat mig. Och fan, den är jättevacker. Den är en vacker film. Och regissören använder sig av tystnad väldigt mycket. Och jag tycker om hur han gör det. Mm. Det är inte en tråkig tystnad, det är en intressant tystnad. Det är så fint här att se hur de ligger kvar. Snälla, filmer generellt, ligg kvar när det ska uttryckas känslor. De gör det här. Man ser under liksom så här 30 sekunder hur en människa liksom förändras i sitt tankesätt. Främst då Nicolas Cage, han gör en riktigt bra roll här. Och det är så fint att se att de vågar liksom ligga kvar. Och det gäller inte bara hans karaktär. Det är flera karaktärer här som gör riktigt bra roller. Och man blir bara fast. Man måste titta, man kan inte titta bort. Två skådespelare som stack ut förutom Nicolas Cage var David Nell och Adam Arkin. De mötena som de hade med Nicolas Cage, det var som du säger, man bara satt och så här slukades av dialogen och fotot. Jag tyckte det var riktigt bra. Mm. Och så måste vi ge cred till Alex Wolff. Jaja. Jag tycker Alex Wolff gör en jättebra roll i den här. Det jag gillar med den här filmen är att alla karaktärer går igenom resor. Mm. De går igenom förändring. Alla kommer ut i slutet som nya människor. Och det är jätteintressant. Jag hade aldrig hört talas om Michael Sarnowski innan. Nu kommer jag hålla både öron och ögon öppna om han gör någonting nytt. Jag kan absolut tänka mig att han kommer bli nominerad för bästa regi för den här filmen. Något annat jag tyckte om var musiken. Den kändes lite så här
fornnordisk på så här skogssätt. Mm. Jag vet inte om någon där har spelat spelet Unravel som är svensk producerat. Där springer ett litet garnnystan omkring i våra svenska skogar. Och det är precis sån musik där. Jag tänkte på det spelet när jag såg den här filmen. Det här är en bra film. Punkt. Mm. Man kan välja att se den på bio. Jag tror att jag skulle välja det om jag var verkligen intresserad av det. För att det, man behöver fokusera. Och de här tystnaderna som uppstår, även om en biosalong är full, det är värt att sitta på bio. Men man kan se den hemma också. Den är bra oavsett. Men förväntar ingen Taken eller John Wick där liksom övervåldet är fokus? Det är en del våld i den här. Jag kanske inte skulle rekommendera dem för den absolut yngsta eller äldsta. Men när våldet liksom har gjort sitt, då dyker det här andra upp. Mm. Och det var det som verkligen fångade mig. Och de har sagt att tydligen så klippte de bort nästan en timme av den här filmen. Mm. Vilket jag tycker är jättesynd. För om det fanns mer av de här mötena i det bortklippta, då vill jag se en director's cut. Men det är intressant ändå att de har valt att släppa den som 1,5 timme. Mm. Det är inte en lång film. Men det känns som att den är fylld till bredden. Ja. De använder varenda minut av de här 1,5 timmarna. Men så ändå har de tid att ligga kvar. Ja. Det här är filmskapande. Det är riktigt bra. Om ni vill se en yngre version av Rob så kan ni ju kolla på Con Air. För Cameron Poe i den filmen ser verkligen ut som en ung Rob. Men innan ni går och ser om den filmen så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.